God morgon. En ny dag idag. Och ni får följa med. Jag kom ju på att när jag köpte Mercan så sa jag att den här kan köra själv och allting. Men jag visar aldrig det, så jag tänkte att jag kan visa det nu. Det är ganska fränt. Jag ska visa hur den gör när den kör bilen utan att vara i bilen. Det är ganska fränt. Nu är bilen avstängd. Så kan jag välja, jag ska köra fram. Då trycker jag här. Jag kan visa här på, kanske, jag vet inte om det syns på appen, men jag trycker framåt här. Nu startar biljäveln. Då gör jag en kontinuerlig rörelse så här. Oj, då åker vi. Och så släpper jag. Ganska sjukt. Det är ganska fränt. En annan sjuk grej. Om jag liksom vill parkera. Då kan jag bara gå ut bilen. Och så trycker jag på parkera. Så kan jag bara gå till affären. Och så åker bilen och parkerar själv. Nej, jag tänkte backa lite. Och hej då då bilen! Men det är någon som kör, tänker ni då? Nej, det är ingen som kör. Det är det som är så jävla sjukt. Allting körs med en app. Rätt smidigt, eller hur? Älskar teknik. Gillar ni också teknik? Gör ni det? Det är ganska fränt. Kajsa blir helt... Vad är det, Kajsa? Är det någon som kör bilen? Vem är det som kör bilen? Åt pappa, va? Vem är det som kör bilen, Kajsa? Hej då, bilen! Vem är det som kör bil? Vad konstigt, va? Det är teknik, så är det. Hinder upptäckt. Den där lilla grästuvan. Jaha. Rätt fränt. Rätt fränt, eller hur, Kajsa? Men, hur säker är då Mercedes Command Parking Assistant bla bla bla, jada jada jada? Let's see. Det här, det är ett barn. Det är ett barn. Och idag ska vi ta reda på om det är farligt att ha barn. Så vi ser då. Bryt. Nu ska vi baka i sockerkaka. Och för att kunna baka i sockerkaka så behöver vi ha ingredienser. Flera stycken som jag ska ta fram nu. Vi kommer behöva mjöl. Vi kommer behöva majsena. Vi kommer behöva tonfisk. Vi kommer behöva ströbröd. Vi kommer behöva kikärtor. Vi kommer behöva kapris. Grönsaksbuljong, bakpulver, tacokrydde, rödbröd, krossade tomater, kokosmjölk, krossade tomater, tonfisk, kakor, karamelliserad mjölk, ekologiska gröna linser, köttbuljong, soltorkade aprikoser, polpa di pomodori, sirap, socker, tonfisk, krossade tomater, bearnaisesås, tonfisk, farinströ och sist men inte minst vaniljsocker.
Då börjar jag röra ner lite olika ingredienser. Vi börjar med sirap. Lite tomater. Vad gott det luktar redan. Lite socker. Lite ströbröd så här. Tonfisk. Lite citron. Kokosmjölk. Majsena. Vetemjöl lite sådär. Jag höfte ju det. Sen rör den om det. I 23 minuter ungefär. I med kapris. Lite köttbuljong. Där ungefär. Bakpulver är viktigt. Det får den aldrig glömma. Kikärtor är viktigt. Tacokrydda. Kom igen. Så där, nu har vi fått i alla ingredienser. Då är det viktigt att röra ihop allting till en god liten smet. Och då ösen har ett skar så här som en häller i. Så där. Och så brukar jag köra ungefär 200 grader ungefär. I ungefär 95 minuter. Så, nu är det bara att vänta. Tills sockerkakan blir klar så måste vi vänta lite och då kan vi prata lite om det här Destruction Derby Race som är på gång. Jag har köpt 6 stycken bilar. Jag kommer anordna en som ett folkrace ungefär. 6 bilar. Jag funderar på att det ska bli 5 bilar och en reservbil, jag vet inte fan. Vi får dra typ sticka från början vilken bil som går till vilket lag. Vilka är lagarna då? Jo, det är de största YouTube-kanalerna i Sverige som är inriktade på bilar som kommer mötas. Så det kommer bli en jävla mycket tittare alltså. Det kommer bli skitkul, sjukt jävla roligt kommer bli. Och jag behöver då ha, vad behöver jag ha? Jo, jag behöver ha frivilliga som kan vara flaggvakter och såna grejer. Men framförallt behöver jag ha en bana. Jag behöver hyra en folkracebana någonstans i närheten av mig. Kristinehamn, Karlskoga, Karlstad, Storfors, Filipstad. Ja, här omkring någonstans. Är du med i en förening, i någon folkraceförening eller vad fan det heter, som har en bana som ni vill hyra ut? Eller om ni vill ha bra reklam, ni kanske kan ge den gratis. Ni kanske kan vara med och anordna det här eventet. Det kommer bli stort som fan. Det kommer, eftersom det är de största kanalerna i Sverige liksom, som kommer vara med, så kommer det bli en jävla fest alltså. Vi kommer sälja kör, vi kommer sälja bananer, vi kommer sälja allt möjligt gött som fan. Och den som vinner får 10 000 kronor och en fet jävla buckla. Så är det företag som är intresserade att vara med i det här eventet, så hör av er. Och framförallt en folkracebana behöver jag. Så hör av er om du vet någon eller kan någon eller känner någon eller är med i någon. Så hör av er, bra så fan, nu jävla blir det mat här. Då ska vi se om det är färdigt då. Oh jävlar, det är varmt. Nu ska vi se. Där ja. Där ja. Går från ställen där. Oh la la. Njam. Oj. Jag är en jävel på baker faktiskt. Det tror man inte. Hur som helst. Prenumerera på min kanal. Och följ mig på Instagram. Så ni inte missar uppdateringen om den här Destruction Derby Racet. Det kommer bli helt sinnessjukt. På Instagram heter jag Jonas Livros. Som såklart, naturligtvis. Det är enkelt. Prenumerera på kanalen. Så hörs vi. Ha det bra, hej! Jävla god sockerkaka. Om det är patron. Guldpatron eller silverpatron, då får du en shoutout. Och om du är vanlig patron, då får du
ett litet privilegie. Du kan se alla videos tidigare. De som kommer ut på fredagar på YouTube kommer nämligen ut tidigare på Patreon. Sjukt va? Plus att du får tillgång till extra avsnitt som bara finns på Patreon. Så gå in på patreon.com/jonaslivros så kan du bli patron. Tack till Robin Hanna. Du är guldpatron. Du är grym. Johan Engstrand. Du är guldpatron. Du är grym. Alexander Andersson. Du är silverpatron. Du är grym du med. Nico Salmen. Nico Salmen. Jag vet inte fan hur man uttalar ditt namn. Men du är grym. Tobbe Gård. Du är grym. Fredrik Gustafsson. Du är grym. Kevin Andersson. Du är också grym. Tack så mycket. Tack alla patroner. Ni är grymme som fan. När jag får 100 patroner. Då lovar jag att börja göra minst 2 videos i veckan. Då ska jag bara köta YouTube. Men som det är nu så har jag bara 65 patroner. Så kom igen, in och bli patroner. Tack så mycket, tack så mycket.